nummer två. Snacka med en tjej, hon hette något på K. IK-polisen, koppla ett grepp. Ta med ett förhör av grad nummer ett och sa: pappa, var du god? Vem var du med? Var dina pengar? Säg var de med. När kom du hem? Säg som det är. Jag vet ju ingenting, men jag har inget dåligt be. Så höll det på, klockan blev tre. Det gällde något pulver varje dag. Men det jag sa trodde ingen på. De gav mig ett förhör av grad nummer två och sa: var har du gått? Vem har du med? Var dina pengar? Säg var de med. När kom du hem? Säg som det är. Jag vet ju ingenting, men jag har inget dåligt med. Där stod min vän. Hon ville veta precis allt, timma för timma, hela min nöd. Hon muddrade mig och hittade då en lapp med ett nummer och ett namn på K. Sen blev allt svart och allt jag vet. Hon gav mig ett förhör av grad nummer tre och sa: var var du god? Vem var du med? Var dina pengar? Säg var de är. När kom du hem? Säg som det är.